Hej och välkommen till ett nytt program ifrån TV Trosgnistan. Idag så har jag glädjen att hälsa välkommen vår speciella gäst. Och det är ingen mindre än Kurt Johansson. Välkommen Kurt. Tackar. Vi ska samtala lite här idag Kurt med anledning utav en bok som du har skrivit. Den apostoliska församlingen, den har kommit ut på engelska. Men jag tror många av våra tv-tittare säkert kan engelska också. Men varför skrev du den här boken, Kurt? Ja, framförallt så upplevde jag ett behov av att ge vägledning till våra pastorer i olika länder. För att vårt arbete har ju växt väldigt mycket och vi har ett stort antal pastorer. Och jag tänkte att nu när jag blir äldre så måste jag lämna någonting efter mig. Men kicken fick jag på ett seminarium nere på den teologiska högskolan i Uppsala som förestås av Anders Järdman. Jag var där och höll ett seminarium en dag och då uppmanade han mig att skriva ner detta i bokform. Men jag dröjde lite och så kom det då en bönekonferens i Rallingsås. Det var ju en väldigt stark konferens och plötsligt kom Anders till mig och bara nästan befallde mig att skriva den här boken. Så att förra året vid jultiden satte jag igång att skriva och nu är den klar och tryckt. Mm. Härligt, härligt. Kurt, du har ju tjänat Gud under ett långt liv nu. Du är 76 år, du ska bli 77 och troligtvis när programmet sänds så är du redan 77 år. Du har ju inte tagit något sabbat så sysslat med någonting annat utan predikan, missionärskallet, predikuppgiften, det har varit din sysselsättning hela tiden. Ja, faktiskt det har gått nonstop ifrån det jag lämnade Jönköping 1967 på hösten tillsammans med min bror Ove. Och sen har det fortsatt först här uppe i Hälsingland, det var ju mitt första fält. Och sen ut till Kenya och sen till många andra länder. Och frukten och resultatet av arbetet har ju varit väldigt glädjande med tanke på alla som blivit frälsta, döpta och församlingar som har... Du har ju själv stått, särskilt i början som missionär, stod du i smutsiga vattendrag och döpte massor med nyfrälsta. Ja, från 1970 då vi började pionjärarbetet där nere i Koriastammen så fick vi vara med om ett genombrott och en väckelse då skaror blev frälsta. Och då var det ofta stora dopförrättningar, upp till 100 personer i en dopförrättning. Det här uppmärksammades också, Kurt. Det finns ju någonting som heter Evangelistfonden och du fick ett pris. Ja, jag blev mycket överraskad när jag blev kontaktad av Evangelistfonden som har grundats av Roger Larsson. Och de nämnde då att de hade följt mitt liv och de hade även besökt vår konferens och upplevde att de skulle ge mig hederspriset från Evangelistfonden. Men du har ju, som jag sa då, varit i tjänst hela tiden. Du har ändå drabbats lite grann av olika sjukdomar, men inte så att det har gjort att du har behövt liksom ställa dig åt sidan. Men du hade svår malaria. Ja, på grund av att jag var inte försiktig när det gällde malariamyggen när jag var pionjärmissionär utan utsatte mig ofta för myggor, låg utan myggnät och fick svår malaria som blev kronisk. Men efter många år fick jag uppleva ett under i en konferens som vi hade nere då i Småland på min föräldragård Dorestorp, då Berit Skoglund predikade. Så plötsligt under predikan så vänder sig till mig och säger: Kurt Johansson, du har sett många sjuka bli helade i Afrika, men nu ska Gud hela dig. Och från den stunden var den kroniska malarian borta, jag var fullkomligt helbrägd och det var ju någonting helt underbart. Men sedan, vid ett tillfälle när jag gjorde ett läkarbesök, så hörde läkaren ett blåsljud på mitt hjärta. Och när han kollade upp detta fann han att en klaff hade börjat läcka lite. Men just då var det inte så farligt utan jag kunde fortsätta som vanligt och predika och tjäna Gud.
Men senare, vid ett tillfälle då jag höll på att gräva för en altan hemma vid vårt hus, så plötsligt kände jag att kraften har tagit slut. Och svetten bara liksom lackar. Och jag undrar vad är det som händer. Och precis då ringer man från sjukhuset och säger att nu är tiden inne för ett återbesök och vi vill kolla ditt hjärta. Och då så upptäckte man att jag hade fått flimmer också. Och detta orsakade den här mattheten, svagheten. Och det ledde sen till att efter något år så var det dags för operation. Då sa läkaren att det är bättre vi opererar medan du är lite yngre, inte för gammal, va? Och så att 2015 i februari så hamnade jag på Akademiska sjukhuset i Uppsala och opererade. Så då var det den här hjärtklaffen som då skulle repareras. Och jag är väldigt glad över att jag kunde reparera klaffen, så jag behövde inte byta ut den. Men du har sagt någon gång att när de byter ut den, då sätter de in någonting som kommer från något djur. Ja, det kan till och med vara en grisklaff. Men jag har min egen klaff. Ja, precis. Men de såg jag upp bröstkorgen, öppna då upp så att... Ja, på morgon så kommer man med en liten kopp med någon vätska i som jag skulle ta. Sen vet jag ingenting förrän jag vaknade klockan 3 på eftermiddagen. Efter cirka 7 timmar. Och då var operationen över. Du sa vid något tillfälle efter detta att det var också så att du tänkte ungefär så här, att du såg himlaporten på glänt. Ja, det är klart, när man hamnar i en sån situation och man ska opereras, då kommer himlen uppbrottet lite nära. Man känner att det gäller att vara redo för det här uppbrottet. Mm. Nu ska vi göra så att vi ska gå igenom den här boken lite grann. Och jag vill faktiskt uppmana dig att om du känner dig intresserad att skaffa den här boken, så hör av dig till Trosgnistan. Den är lättläst, den är på drygt 100 sidor. Och den ger, kan man säga, ett fågelperspektiv över det som särskilt då Kurt, som är vår gäst här idag, har känt som sin primära kallelse att förmedla vidare. Kurt, i den här boken så utvecklar du väldigt många tankar om ledarskap. Och någon har sagt att det är, ledarskap är också i kris på ett sätt i vår värld. Att våga vara ledare. Men du tar upp här om lökmodellen. Ska du utveckla det? Hur tänker du? Ja, alltså det är en modell som vi har använt i ett stort antal seminarier. Både i Afrika och borta i Indien. Det är så att en lök har ju olika lager. Och då börjar vi med den inre kärnan. Och då talar vi om ledarskapet och kvalifikationer för ledarskap. Vi talar om vikten av att ha starka grundvärderingar. Vi talar om karaktär. Så vi utvecklar det här om en ledares kvalifikationer och karaktär när det gäller tjänsten i en församling. Sen kommer du in här på karisma och karaktär. Och ja, då alltså, så skriver du att karaktären, den är viktigare än karisman. Och det förstår vi ju att så måste det vara. Men kan du utveckla det lite? Ja, alltså vi utgår då från den inre kärnan. Och då talar vi om vikten av karaktär. Och jag har ju nämnt då att karaktär är viktigare än karisman. Naturligtvis är det viktigt med karisma också, med gåvor. Men karaktären måste vara bärare utav gåvorna. Mm. För vi har ju sett när det gäller Guds verk och när det gäller ledarskap hur allvarligt det är med en person som kanske har stark karisma och stark begåvning men har en svag karaktär. Och många gånger har det slutat med katastrof. Därför är det viktigt att man är mån om att bygga karaktär som blir bärare sen utav gåvorna och karisman. Kurt, hur tänker du?
hur utvecklar vi en starkare karaktär? Ja, alltså ur andlig synpunkt så kan man bara utveckla karaktär genom att umgås med Gud i bönen och i ordet. Och det här måste vara liksom något dagligen. Så man dagligen praktiserar detta med överlåtelse, bön och bibelläsning, så utvecklas karaktären inom oss. Det är inte bara liksom att vi ska ta oss i kragen och försöka nu att utveckla någon karaktär, utan det handlar om gudsumgänge i ordet och bönen. Sen så går du igenom lite de olika tjänstegåvorna, apostel, profet, evangelist, lärare och herde. Du nämnde att under din första tid i Kenya, då fungerade du väldigt mycket i evangelisttjänsten. Och du hade en plattform, du åkte runt och du hade möten och människor blev frälsta och sjuka blev helt. Så berättar du här om en polioskadad pojke. Ska du nämna vad hände? Ja, alltså, min första fas var ju mycket evangelistisk. Därför att vi måste få materialet om vi ska kunna bygga församling. Och jag hade ju möte på torgplatser, jag åkte ut i bussen och hade möte. Och vid ett tillfälle så hade vi ett möte rätt ut i bussen. Och de hade bara ställt ett bord och sen var det en folkskara samlad. Och jag stod där och predikade. Och sen gav jag inbjudan till människor som vill bli frälsta och sjuka, som vill ha förbön. Och så kommer en mamma fram med en liten pojk. Och jag såg ju att pojkens ben bara hängde och dinglade. Och jag förstod att den här pojken är ju polioskadad. Och det är klart att när man står inför ett sånt här fall så är det ju lätt att det kan komma otro. Men jag handlade i tro, la händerna på pojken och bad i Jesu namn för pojken att han skulle bli helbrägda. Och så sa till mamman, ställ pojken på bordet här nu. Och det gjorde hon. Och pojken stod på båda benen. Wow. Och sen efter, jag tror det var efter ett par år, så kom din bror David till samma plats. Och då pekar folket på en pojk som springer omkring och leker och säger att den här pojken blir helad när Kurt var här och predikade. Och det blev ett sånt vittnesbörd som många blev frälsta i det här området på grund av det här under som skedde. Amen. Underbart. Du skriver här också i boken att du kom till en plats i Lohstammen. Och där så var det en gammal kvinna som kom med ett sjukt litet barn i sin famn. Och då hände det någonting med Kurt Johansson. Därför att det här barnet, du bad för det, men du upplevde Gud sa någonting mer. Ja, alltså, när jag kom ut då till Kenya så var ju min enda vision att predika evangelium och be till Gud för människor om frälsning och helande. Och jag var inte så där väldigt intresserad utav den sociala biten. Men när den här mamman kom, eller det var inte en mamma, men det var farmor tror jag som kom fram. En gammal kvinna står det här. En äldre kvinna, ja. Mm. Som kom fram med det här lilla barnet. Och jag såg ju att det var, barnet var ju bara skinn och ben med en stor uppsvälld mage. Och så la jag händerna på den här pojken och började bedja i Jesu namn. Men plötsligt så talade en röst inom mig. Kurt, det här räcker inte. Du ska tala med din fru om att ta med den här lilla pojken till missionen. Därför att den behöver mer än bara förbön. Så att jag frågade Ingegärds, kan vi ta med pojken till Komotobo, till missionsstationen? Och hon gick med på det. Och när vi sen kom till Komotobo, vi hade ju då en klinik där som den allra första missionären Bengt Sund hade startat. Och där fanns då en, han var inte riktigt läkare men ungefär underläkare. Och när han kollade upp den här pojken hade den 20 stora maskar i magen. Så det första var en avmaskningskur. Och min fru sa att det var något fruktansvärt att se dessa maskar som kom ut. Men pojken började och kunna äta och fick krafterna och började växa upp. Och sen gifte pappan om sig och kunde ta hem pojken igen.
Och så växte den upp. Och det här blev startskottet på ett sätt på barnhem och fadderbarn. Och nu har ju detta växt i trosknistan, men var det så att detta var på något sätt startskottet? Ja, jag fick ju upp mina ögon för att det är viktigt också att på det här sättet hjälpa människor, va? Och det ledde ju sen till att ett barnhem startades, och vi fick ju hjälp då av Donna Berggård som sponsrade oss då att bygga det allra första barnhemmet. Och sen har vi ju tagit hand om massor av barn på Komotobo som har fått växa upp där. Det är ju som det står i Jakobs brev, en tro utan gärningar är död. Ja. Och där så anknyter ju Jakob väldigt mycket till det praktiska, att hjälpa människor i nöd. Och han säger till och med att det är en gudstjänst som är ren och obesmittad inför Gud, är att ta sig an fader och moderlösa barn. Ja. Så det andliga och det sociala ska ju inte stå i motsats. Nej, jag kommer ju mer och mer att förstå detta. Och genom att vi satsade mycket just på att när det gäller utvecklingen av deras samhälle, skolväsen och så här, så fick vi ett stort förtroende, vi fick väldigt ingång. Och ofta nu när jag besöker Kenya så kommer ju även det som har höga poster i samhället till mina möten. Mm. Bara i början på året hade jag ett möte, och då kommer det en kvinna som sitter i parlamentet i Nairobi. Hon berättar för mig att när jag var en ung flicka hörde jag dig predika. Och när jag fick veta att du skulle komma så tänkte jag, måste bara till det här mötet. Hon kommer i sin stora Land Cruiser med privatchaufför och bodyguard. Och till och med begärde förbön därför hon hade värk på grund av en bilolycka. Och jag fick be för att lägga händerna på honom, och sen vittnade om att hon kände att smärtorna försvann. Amen. Helt underbart. Ja, men när jag fick årsrapporten i början på året för 2018, så skrev de ifrån Kenya att idag är det 200 000 barn som går på skolor som missionen varit med och byggt. Ja. Det är ju häpnadsväckande att ifrån Betelförsamlingen i Runemo, Trosknistans mission, och det som du kanske är med och stöder, så är det bara i Kenya nästan en kvarts miljon barn som får sin skolutbildning därför att Trosknistan var med och medverkade till att de här skolorna skulle byggas. Ja, alltså det händer ju att personer kommer till våra möten och säger, ja, det är på grund av er som jag fick min utbildning och som jag har det här jobbet nu. Ja, fantastiskt, vad glädjande. Ja. När jag går vidare här i boken, Kurt, så skriver du här om bönen. Ja. Och du skriver att som pionjärarbetare i Kenya så började vi med små bönemöten på Komotobo. Och det var inte så många samlade, men vi gick ner på våra knä och så bad vi en timma. Ja. Det här med bönen, Kurt, ska du utveckla det? Du poängterar det så mycket, och ibland brukar de kalla dig för bönegeneral. Ja. Men här talar du om den lilla begynnelsen i Kenya, i Komotobo. Ja, alltså redan som nyfrälst förstod jag vikten av bönen och att umgås med Gud. Och det var genom det som jag upplevde kallelsen och även visionerna som ledde mig in i det här arbetet. Och när jag kom ut till Kenya, till den här platsen långt ute i börsen, så förstod jag det enda sätt på vilket vi kan se ett genombrott här i detta hedniska mörker med så mycket trolldoktor och allt det här, det är att söka Gud och bedja. Så att varje kväll praktiskt taget så var vi ner på våra knä och bara sökte Gud och bad. Vi var inte många då, det var jag och min fru, och det var ju Anna-Britt som är gift med din bror David. Och David Meyer och en infödd broder brukade komma ner. Men sen växte det här och fler kom, och sen började vi ha bön i kyrkan. Vi hade fasta bön på lördagarna. Och detta ledde till det här genombrottet. Mm. Så att jag har ju en väldigt stark tro på bönens betydelse. Jag tror inte det händer någonting om inte vi ber. Men vi har sett vad Gud kan göra genom uthållig bön.
Och sen ledde vi också våra pastorer in i bön. Vi undervisar dem om bön. Så när vi har våra konferenser så är det helt naturligt att vi samlas tidigt på morgonen och bara söker Gud och beder. Ja, man hör ju igår när man är där. Det är ju som ett bönebrus som sprider sig över hela missionen. Ja, jag var nästan häpen när vi hade en stor ungdomskonferens förra året. Och det var ju, jag tror det var cirka 1700 ungdomar samlade i vårt högkvarter där i Migori. Och jag tror klockan 5:30 på morgonen sätter de igång och beder. Så det ljuder över hela missionsstationen. Och vilken glädje att se ungdomar, tonåringar beder och söker Gud på det här sättet. Det är bara en liten praktisk sak, Kurt. När du har din egen morgonbön. Hur lägger du upp den? Vilket råd kan du ge till den som tittar att komma in i bönen? Kanske någon tänker att ligga på knä och be en timme. Det fungerar inte för mig. Hur lägger du upp en bönestund på morgonen? Alltså, när jag var yngre så var det ganska naturligt att man skulle böja knä och bedja, va? Men när man blir lite äldre kan man få lite ont i knäna. Så att jag föredrar att sitta i en bekväm stol, va? Men jag upplever det är väldigt viktigt att praktisera Romarbrevet 12. Att frambära sig själv som ett levande och Gud välbehagligt offer. Att varje dag överlåta sig. Umgås med Gud på ett naturligt avslappat sätt. Ha Bibeln vid sin sida. Kanske läsa någon psalm och så fortsätta att bedja. Och så upplever man under den här stunden när man kommer nära Gud. Man blir uppfriskad i anden och man blir förberedd för dagen som kommer. Och jag känner att det är så viktigt med detta pågående umgänget med Gud och att praktisera det här dagligen, för då kan man fortsätta i tjänsten. En del undrar, hur har du kunnat fortsätta nu över 50 år nonstop i tjänsten? Jo, det är genom denna dagliga överlåtelse, dagliga umgänget med Gud, dagliga umgänget med Guds ord, så får man ständigt ny kraft att fortsätta. Kurt, du avslutar med att lyfta upp det som tändes i ditt hjärta i unga år. Jesus kommer snart. Ja. Det är inte så ofta säger folk till oss att predikanter predikar om uppryckelsen. Men du poängterar det särskilt i sista kapitlet. Ja. Att du tror att över ängels röst ska ljuda, Guds basun ska höras. Ja. Och vi ska ryckas på skyarna Herren till mötes. Ja. Du tror på det? Absolut. Alltså jag har aldrig vacklat när det gäller tron på uppryckandet. Det finns ju det som har avskrivit uppryckandet. Och man tror bara på Jesus kommande till Oljeberget. Men jag tycker det är väldigt klart när vi läser det i första test 4. Att det finns ett uppryckande. Och det handlar ju om att församlingen, Jesu brud, ska uppryckas honom till mötes. Och sen följer ju ett bröllop i himlen. Och efter bröllopet i himlen så förstår vi genom Guds ord att vi ska få återvända tillsammans med honom. Och då ska han sätta sina fötter på Oljeberget. Så jag säger som Hilding Fagerberg, den här kände Smålandsförkunnaren. Han brukar säga att Jesu kommande är i två faser. Först kommer han i skyn. Då kommer han inte ner och sätter sina fötter på jorden. Han kommer i skyn. Och då ska vi förvandlas. Och vi ska ryckas honom till mötes. Och vi ska fira bröllop i himlen. Men sedan kommer han i en andra fas. Då han ska upprätta riket. Och då vi går in i det som kallas tusenårsriket. Amen. Det är härligt. Nu ska vi avsluta. Vi ska titta in i den kameran där, Kurt. I mitten här. Och så ska vi be för människor som har varit med oss i programmet. Och det kanske finns människor här som känner det här som nu Kurt har talat om Jesu tillkommelse och bönen. Gud, tänd din eld i mitt hjärta. Kurt, nu vill jag sträcka ut din hand, Kurt. Och så ber du för människor som sitter där i tv-soffan. Amen. Ja,
Fader i Jesu namn, jag tackar dig för att vi får uppleva idag din närvaro. Vi tackar dig för den heliga ande. Tack att du ser var och en som sitter framför tv-apparaten just nu. Och nu ber jag, Fader i Jesu namn, att du ska röra vid människor som har olika behov. Tack att du just nu vill röra vid de sjuka i Jesu Kristi namn. Tack att du rör vid människor som är nedtyngda, deprimerade, känner det tungt och svårt. Jag ber att en helig andes kraft ska vidröra just nu. Tack Fader i Jesu namn för att du är verksam idag. Tack att vi får vara med och uppleva den här sista väckelsen. Jag ber att var och en som sitter och lyssnar till det här programmet ska uppleva ett vidrörande och en väckelse, så att var och en må vara redo när skyn brister och Jesus kommer tillbaka. Så far, jag bara tackar dig och prisar dig för att du möter och välsignar och styrker och hjälper i Jesu namn. Amen. Amen. Tack för att du har varit med oss i tv-programmet, och alltid välkommen att se våra tv-program från TV Trosgnistan. Och tack till alla er som är med och stöder detta arbete. Ett faktum är, vi klarar oss inte utan den stora grupp av människor som är med och ber och stöttar detta arbete. Gud välsigna dig. Tack för idag.